Hej och välkommen till del 4 av Lär dig kurdiska. Lite repetition av de bokstäver vi hittills har lärt oss. Inte här. Här. Den första. A. Lodrätt. Streck. B. Vågrätt med prick under. D. Olikhetstecken. E. Inte som ljud, E. Bara som att det är så här. På kurdiska, så inte E utan ljudet är Men jag har valt att säga att när jag skriver ett ord, kurdiskt ord med så brukar jag skriva med E. Så att bara vi vet. Sen I är vågrätt med 2 prickar under, både för I och för J. Det här I också, men när vi skriver kurdiska ord med latinska bokstäver så använder vi Y istället. Men när vi använder kurdiska alfabet så är det bara en bokstav för både I och Y. Men ljudet blir som I, inte som Y. R som snedstreck. Och sen finns det R, så lite kraftigare. Sedan har vi N som vågrätt streck med en prick på. Sedan är det S, bara vågrätt streck. Efter kommer T, också vågrätt streck med 2 prickar på. Sen har jag glömt Z. Och det är snedstreck med en prick på. Så. Nu går vi vidare. Jag har skrivit lite ord, exempel. Det första ordet, serbaz. Serbaz. Serbaz betyder soldat. Serbaz. Och om ni kommer ihåg så ordet ser betyder huvud. Och ordet baz betyder, om vi går tillbaka, hög. Om vi kanske går tillbaka och ser om jag hittar. Ser här, huvud. Och sen hade vi baz någonstans, tror jag. Baz, hög. Ja. Men ordet serbaz betyder soldat. Vi går tillbaka. Serbaz. Debdeba betyder ballong. Ballong eller ballonger. Många gånger singular och plural är samma sak. I vissa sammanhang. Ibland använder vi plural också. Senare kommer vi prata om det.
ett annat ord. Men jag kan skriva dem ett annat ord och sen skriver jag dem. Tezra. Tezra. Hagel. Tezra. Hagel. Så serbaz. Debdeba. Tezra. Serbaz. Debdeba. Tezra. Då går vi och skriver dem. Kanske inte här. Här. Serbaz. S. Ä. R. B. A. Z. Serbaz. Debdeba. D. Ä. B. Igen D. Igen Ä. Igen B. Och igen Ä. Debdeba. Debdeba. Och ni märker D och Ä. De är grupp 1. Sammanfogar man inte dem tillsammans när de kommer bredvid varandra. Men om det kommer en bokstav från grupp 2 före en bokstav från grupp 1, då sammanfogar de. Och här är grupp 2, här är grupp 2. Alla andra är grupp 1. Andra ordet, tezra. T. Ä. Z. R. Ä. Tezra. Tezra. Serbaz. Debdeba. Tezra. Om vi skulle skriva dem med latinska bokstäver så blir det serbaz så här. Serbaz. Debdeba. Deb. Jag borde inte skriva med stora bokstäver faktiskt. Deb. Da. Ba. Tezra. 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 Så. Serbaz debdeba tezra. En ny bokstav. M. Konsonanten M ser ut som en liten rund symbol som binds med ett litet bindestreck eller vågrätt streck i vänstra hörnet. Och M kan man skriva som det här. Här är M. Jag går och skriver så att det blir lite tydligare. Så hur skriver man M för hand? Det är jätteolika från person till person. Beroende på hans stil. Men för enkelhets skull gör jag så här. Så här. Och sen binder jag med så. Så. Jag ska se. Liten rund. Och så binder jag det över så. M. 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 Det här är litet. Så liten bokstav. Inte stor bokstav. M. M. En del skriver så kanske. Så. M. Sen skriver jag den här bokstaven med hjälp av tangentbord. Se hur det här är M.
så blir det M, liten bokstav. M. Några ord. Mast betyder mast. Här är mast. Tomata. Tomater. Ordet mazin betyder mäktig, stor, viktig, massor med saker. Mazin betyder många ord, eller mazin har många betydelser. Mäktig och stor och ja. Nu skriver jag dem en och en. De här bokstäverna, eller ord för ord. Mast först kanske. Ska vi se om jag kunde. Kanske inte behövde sudda. Jag bara skriver. Så mast skriver jag M. Och sen S. Man måste binda dem så här. S. Nej, inte S. A. Sorry. Ma. Och sen S. Sedan T. Mast. Så. Mast. M-A-S-T. M-A-S-T. Och T kan man skriva så här eller 2 prickar som du vill. 2 prickar kanske snyggare. Men har man bråttom så kan man skriva M-A-S-T. Mast. Och sen hade vi, vad hade vi mer? Tomata. M är i mitten. T. Ä. M. A. T. Och Ä. Tomata. Om vi skriver snabbt. Tomata. Tredje ordet var mazin. M. Ä. Z. N. Mazin. Och mazin. Nu skriver jag dem med hjälp av ett tangentbord. Mast. Först, om det går. Ibland går det inte. Nu går det. M-A-S-T. Mast. Sen T-A-M-A-T-A. Och sen M-A-Z-N. Mazin. Mast. Tomata. Mazin. Eftersom det var bokstaven M. Mast. Tomata. Mazin. Går vidare. En bokstav till. Konsonant F. Ser ut som M. Men bindestrecket ritas eller skrivs underifrån i vänstra hörnet. Och en prick på. Så vi går och skriver först.
F, hur det är. Så här. Och sen med så här. F. Så. Och sen en prick. F. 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 Så. M var det så. F är så. F. M. F. Och M. Första ordet buffer. Buffer. Buffer betyder snö. Buffer. Andra ordet är ferman. Ferman. Ferman betyder också många ord, har många betydelser. En betydelse är befallning. Ferman. Eller lag. Eller bud. Så. Guds bud till exempel. Ferman. Sen ordet fra betyder mycket. Eller många. Fra. Buffer. Ferman. Fra. Vi skriver dem. Buffer. Ferman. Fra. För hand först kanske. Buffer. B. Ä. F. R. Buffer. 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 Ferman. F. Ä. R. M. A. N. Ferman. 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 Fra. F. R. Ä. Fra. Fra. Betyder många eller mycket. Buffer. Ferman. Fra. De här 3 orden. En annan bokstav. V. Bokstaven V. Ser ut som F, men istället för en prick är 3 prickar. 3 stycken som ni ser här. V. Och ordet dever. Dever betyder provins. Dever. Och ordet vian. Kvinnorna. Vian. Dever. Vi skriver dem. V först. Så. Och sen 3 prickar. Istället kan vi göra så. Istället för 3 prickar. Så V. Så. Eller så. Dever. D. Ä. V. Ä. R. Dever. Dever. Vian. V. I. A. N. Och det här I här är som I. Vian. Men vi skriver inte som I, vi skriver som Y. Så vian. Hur skriver vi vian? V. Vian. Så. Vian.
Devervian. Ska vi se. Annan ord, annan konsonant liknar F och V, F och V i formen, men inte hur det uttalas. Denna bokstav uttalas som K, men tungan är lite längre bak, tror jag. När man skriver med latinska bokstäver skriver vi den här bokstaven. Q. Och man uttalar det K. K. Inte K, utan K. K. Och den här bokstaven tror jag är, den kanske inte funnits i kurdiska språket länge, utan det har kommit med ord som man lånat från framförallt kanske arabiskan. Så den här bokstaven är inte från början kurdisk bokstav, utan det kan vara att vi har lånat. Det finns inte jättemånga ord med bokstaven K i. Jag har lyckats hitta några. Ett ord är kabara. Kabara betyder volym. Kabara. Kabara, volym. Och ett annat är bok, betyder groda helt enkelt. Bok, kabara. Och ordet taqana. Taqana betyder kanske den enda eller unik eller enda barnet. Taqana. Taqana, kabara, bok. Vi skriver dem. Taqana skriver vi T, A, K. K precis som vem, fast 2 prickar. Och A igen. Taqa, N. Och sen Ä. Taqana. Ta. Ka. Ne. Taqane. Den enda eller det enda barnet i en familj, kanske. Bok, B. Jag borde inte faktiskt tagit det här ordet, eftersom vi har inte gått igenom Å än det här. Så jag tar inte det. Jag tar taqana och tar jag ordet. Vad var det mer? Kabara. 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 K. Ä. B. A. R. Och Ä. Kabara. Kabare. Kabara. Kabara. Volym. Ja, jag tror att jag stannar här och fortsätter att prata om bokstäver även i nästa del av Lär dig kurdiska. Tills dess, ha det så fint.